Una minuta, jag kommer, mini diabolo, någon med mig skämta aprilo. Åh, hallå, Booster, varför du vara så länge? Hej, jo, titta, vem kommer? Mamma mia, det är Booster, jo, ge mig en till Booster innan han äter mig upp, Sisi, Tony, Sisi, välkomna pronto. Va? Oh, vad var detta? Hej, jo, titta! Booster ska skaffa att ni först med och mamma mia, han kan skaffa skottkaks och spanielflicka. En liten vacker seniorita Booster. Du lyder att hon står och flyttar ihop med den där. Då så, först vi måste fixa bordet. Här kommer benet, Tony. Sisi, ben. Ben! Sacramento, idioter, jag ska giva er på moppo. Ikväll ska Booster bjuda det bästa huset hava. Sisi, Tony, du var chef. Nu miss. Hej, jag var behagas. Alla karter, diner. Ah, åh. Hej, jo! Booster säger han beställa 2 spaghetti specialis och massa frikadelli. Tony, han verkar prata. Han pratar med mig. Han pratar med dig. Du var chef. Mamma mia, hundar börjar prata mat. Varsågoda, den godaste spaghetti i stada. Ursäkta mig. Tittar du på mig? Gner du någon lampa? Väckte du mig? Släpar du hit mig? Och så plötsligt gör du slut med mig. Jag tror inte det. Inte just nu. Du ska ha 3 önskningar, så sätt dig. I en nödsituation så är utgångarna här. Överallt. Håll händer och armar innanför mattkanten. Ute! Vad är det där? Jag vet inte. Jag tyckte de verkar rätt fräscha. Jag har 24 timmar på mig att ta koll på den här nollan. Annars går hela projektet som jag jobbat på i 18 år upp i rök. Och ni går omkring med hans reklamprylar! Törstig. Och nu blir det kallt. Jag fryser om. Där han. Den där lurviga masken. Nu tar jag den. Tack. Fort. Jag har den. Ser jag ut som en mask? Det är den där vi jagar. Kom han. Kolla in det där lilla krypet. Han har det varmt och skönt för elden. Får jag titta? Nej, men snacka om jämlikhet. Den där snubben spelar lyxmask. Men vi sitter här och fryser om nebbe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 b
den eländiga masken när vi kommer tillbaks. Den också. Äntligen datorn har en kultur som var tyst. Det finns ingen grund till panik. Jag har perfekt grund till panik. Jag är vilse. Andy är borta. De flyttar in i nya husen om 2 dagar och det är ditt fel. Mitt fel. Om du inte knuffat ut mig i fönstret från början. Ja. Men om du inte hade dykt upp ditt löjliga pappersköp och snott allt som var viktigt för mig. Du vet inte vad som är viktigt. På grund av dig står hela vårt universums säkerhet på spel. Vad snackar du om? Just nu, utanför galaxens gränser, har den onde kejsaren Zurg i hemlighet byggt ett domedagsvapen som kan förstöra en hel planet. Bara jag har information om avslöjarens vapens enda svaghet. Och du, min vän, har gjort det omöjligt för mig att komma i kontakt med rymdcentralen. Du är leksak! Du är inte en riktig Buzz Lightyear. Du är en actionfigur. Du är ett barns leksak. Du är en tvär och bitter liten man. Jag tycker synd om dig. Farväl. Jag sa, dra åt skogen din galning.